I den här uppgiften så ska vi titta på natriumsulfat. Jag har två kubikdecimeter av natriumsulfat. Den innehåller 0,50 mol då av natriumsulfaten. Och Jag ska beräkna koncentrationen. Och koncentration den skrivs C. Och koncentration är detsamma som substansmängd genom volym. Och där har vi enhet i en mol. Och volymen har vi enhet i decimeter 3. Till skillnad från fysiken då vi hela tiden pratar om SI-enheter. Men för koncentration så har vi enhet kubikdecimeter. Så i vårt exempel här då så ska jag räkna ut koncentrationen natriumsulfat. Och jag vet att jag har en behållare som har 0,50 mol natriumsulfat. Så substansmängden är då 0,50 mol. Och så sen har vi volymen, är lika med 2,0 decimeter 3 Så koncentrationen blir då 0,50 genom 2,0 som är detsamma som 0,25 mol per decimeter 3 Sådär, och det var det som jag hade förberett genom att beräkna där. då. Sedan så har vi b-uppgiften. Då ska jag beräkna koncentrationen natriumjoner. Och då tittar jag på natriumsulfat och i varje Na2SO4 finns två stycken natriumjoner. Sådär! Så om substansmängden Eh, natriumsulfat är 0,50 så finns det två stycken natriumjoner i varje natriumsulfat så Substansmängden natrium då natriumjoner är då 2 gånger substansmängden eh, natriumsulfat, alltså 2 gånger 0,50 lika med 1,0 mol. Och då har vi volymen. Den är fortfarande 2,0 decimeter 3. Så därför kan jag räkna då koncentrationen som substansmängd genom volym till följande då 1,0 delat med 2,0 som är detsamma som 0,50 mol per decimeter 3. Och det är svaret i B. I C då ska jag beräkna koncentrationen sulfatjoner och då är det så här, i varje Na2SO4 finns en sulfatjon. Sulfatjonen, det är ju den här SO4, 2-. Så substansmängden SO4, 2-, där borde det egentligen vara då Na+. Eh, substansmängden SO42- är då lika med detsamma som koncentrationen sulfatjoner, alltså 0,50 mol. Sådär. Och Volymen är ju fortfarande 2,0 decimeter 3 Så koncentrationen N genom V 0,50 genom 2,0 som är lika med 0,25 mol per decimeter 3 och det är svaret i C.